Vi ska nu gå igenom hur man använder videokonferenssystemet Google Meet. Klicka på den länk du har fått utskickad. Du kommer då hamna i din webbläsare. Använd senaste versionen av webbläsaren Chrome, Mozilla Firefox, Microsoft Edge eller Safari för bästa effekt om man sitter vid datorn. Datorn kommer vilja ha ditt tillstånd att använda mikrofon och kamera. Klicka på tillåt så sköts det automatiskt. Du kommer då se dig själv i en ruta i fönstret. Här skriver du in ditt fullständiga namn. Och ber om att få gå med. Du kommer sedan bli insläppt till mötet. När du blir insläppt så kommer du mötas av kamera på och mikrofon av. Du sköter mikrofonen här nere i mitten på den vänstra knappen. Det är också här nere som du räcker upp handen, lite till höger. Då syns en symbol på din bild och du tar ner handen på samma knapp. Det finns också en chatt här uppe. Där du kan skriva meddelanden till de andra deltagarna i mötet, till samtliga deltagare. Här kan du också klicka om du vill se hur många som är med i mötet. Om man räcker upp handen så syns det också i den här listan. Det finns också något som heter aktiviteter, som är en triangel, en rektangel och en cirkel. Här kommer vi kunna svara på enkäter som skickas ut, till exempel i omröstningar. Du kan också kryssa bort den här. Det finns möjligheter att ändra lite andra saker också, olika inställningar. Då klickar du på de tre prickarna. Här kan du till exempel ändra layout, alltså hur många du ser i mötet. Det finns en automatisk funktion, men det finns också en sida-vid-sida-funktion om du vill ha upp så många som möjligt. Du kan reglera hur många du vill se på samma gång. Du kan också välja att se den som talar eller att se den som talar och ett antal mindre bilder. Det är upp till dig vilket sätt du vill ha det. Om det är någonting som strular med din mikrofon eller din kamera så kan du också klicka på fler alternativ och inställningar. Här kan du då se om det är rätt mikrofon och rätt högtalare som används. Samt om det är rätt kamera som används. Du kan också ställa in olika upplösningar för hur du både sänder och tar emot bilden i mötet. Här nere kan du också stänga av din kamera. När du avslutar mötet så klickar du på luren i mitten. Och du har då lämnat mötet.